väldigt lugn och sansad. Och där blev det någonting som heter galoppombyte när hästen byter från höger till vänster galopp. Det har lite med balans och sånt att göra, vilken galopphästen. Nu är det Reining som är på gång. Som också Svenska Ridsportsförbundet har tagit upp på, som en av sina 10 ridsportsgrenar nu. Och då ska man framföra hästen i ett speciellt mönster som är bestämt. Galopp, galoppombyte som vi såg. Slide stop. Ryggning, spin och rollbacks. Spin, Lotta. Ja, titta. Oj. Ja, det var värt den här på. Jag har tagit en åksjunketablett innan. Oj, oj, oj. Well done, cowboy. Kanske det man ska ha den där knoppen till. Själv hade jag inte legat på marken det här laget. Det var en sån rollback. När den gör en slide stop, vänder och sticker iväg åt andra hållet. Tillbaka var det kommer. Bravo!